tänkte att jag skulle ge dig lite tid att berätta vad som har hänt idag. Alliansen har gjort ett litet utspel, kan man väl kalla det? Absolut. Så får du ta plats och så får jag återkomma med lite förtydligande frågor. Det får du göra, absolut. Hej på er. Hej. Ni ser varma ut allihopa. Det har jag också haft. Ja, idag har Alliansens partiledare presenterat en viktig del av Sverigebygget. Vi har ju satt som en målsättning att till 2020 så ska mer än 5 miljoner människor ha jobb. 250 000 har redan fått det, men det innebär att drygt 350 000 ytterligare måste få det. Då är infrastrukturen en viktig faktor. Förutsättningarna för rörlighet. Men också i våra tillväxtregioner och i större städer så blir också bostäder viktigt. Och inte minst kollektivtrafik. Om man ska förstå det som har hänt idag så låt mig bara rekapitulera lite. När alliansregeringen tillträdde 2006, ni får förlåta om jag är lite partisk, men då förberedde man ett arbete för en infrastrukturproposition 2008. På våren 2010 då hade man fastställt en nationell plan för åren 2010 till år 2021. Det var en stor satsning på de olika trafikslagen. När jag kom som statsråd hösten 2010 och konstaterade att det här med trafikprognoser, inte minst på järnvägen som vi brukar säga ibland, som man trodde man skulle uppnå 2020, de var redan på plats 2011. Så när vi stod där hösten 2010 fram på våren 2011 konstaterade att när vi har kommit till år 2021, då kommer det se ut nästan likadant i landet som det gör idag, fast vi har gjort så mycket ändå. Då fick bland annat Trafikverket i uppdrag att göra sin kapacitetsutredning för att se var har vi flaskhalsar, var har vi kapacitetsproblem. Det låg bland annat till grund för den infrastrukturproposition som vi la 2012 och som vi nu i våras gjorde beslut om den nationella planen. Då pekade vi ut att vi behöver ha en ny stambana. Inte minst för att södra stambanan är fullt ut utnyttjad i sin kapacitet på vissa ställen och vissa tider. Mycket av den regionala pendlingen som har ökat, inte minst i Skåne men också i andra delar av landet. Då påbörjades och beslutades och finansierades fram till 2025 den delen som vi kallar Ostlänken, alltså mellan Järna ner till Linköping, påbörjades första delen mellan Göteborg och Borås. Vad som då hände, det är det som alltid händer egentligen, att kommuner är framfusiga. De tänker längre än så och vill ju ständigt vara med och planera. För hur mycket vi än beslutar så finns det alltid mer att göra. Kommuner går då ihop när de förstår att det kanske ska bli en ny stambana mellan Stockholm och Malmö och Stockholm och Göteborg via Jönköping. Det jag gjorde då, det var att ge Trafikverket för några år sedan i uppdrag att se hur skulle man faktiskt kunna få fram en stambana där man effektivt planerar och bygger hela sträckan i samförstånd med kommuner och regioner längs med sträckan. Detta har nu, tillsammans med att vi för ett antal år sedan också gav vi uppdrag att se på en HH-förbindelse som det var mycket diskussion om, i samarbete med tjänstemän på Näringsdepartementet och det danska motsvariga, se på, finns det behov av och förutsättningar för en ny förbindelse, en HH-förbindelse? Vi fick in en sån rapport. Den sa att ja, det finns behov av och förutsättningar för, och vi skrev om det i infraproppen 2012. Idag då så kommer, för att länka ihop detta arbete i det som jag har tänkt att göra i nästa infrastrukturproposition 2016, för att uppdatera som vi gör vart fjärde år, egentligen oavsett regering, och ska fastställa en nationell plan våren 2018. Givna förutsättningar. Så idag presenterades att en förhandlingsperson ska, precis som man gjorde inför det västsvenska paketet, de olika Stockholmsförhandlingarna, söka lösningar med Stockholmsregionen, Skåne och Göteborg, om vi förenklar uttrycken. Titta och se hur vi bygger hela stambanan Stockholm-Göteborg, Stockholm-Malmö. Fokusera på att öka bostadsbyggandet
och tillgängligheten i form av ökad kollektivtrafik. Här får man ju då komma överens om var detta lämpligast kan ske längs med sträckan. Det ingår som en del i förhandlingen. Dessutom så har det särskilt också pekats ut om man i Stockholm kan se om man kan göra ytterligare tunnelbana, men också ytterligare väg i form av en östlig förbindelse. Förutom järnvägen åt det hållet, gud, så tittar man också på i uppdraget för att se på järnväg som är i norra Sverige. Vi har Inlandsbanan, Ostkustbanan och andra banor som finns där uppe. Men där får man samla sig att utifrån basnäringens behov och persontrafiken, var ska man i sådana fall öka? Och med ett tydligt kopplat uppdrag om finansiering och medfinansiering. Till detta så finns det också ett uppdrag som är kopplat till då den här HH-förbindelsen. Att vi fullföljer det som vi sa i infraproppen här för några år sedan. Att ta initiativ och kontakt med Danmark för att söka se hur vi ska bygga en förbindelse. Alla de här sakerna med HH-förbindelsen, stambanan, östlig förbindelse i Stockholm, tunnelbana och järnväg i norra Sverige har som syfte att öka så att vi får 100 000 bostäder, att vi får ett bra verktyg för att få fler jobb i Sverige. Uppdraget ska slutföras 2017 med tydliga datum på delredovisning i 2015 och 2016 för att kunna komma med i infrastrukturpropositionen 2016. Och då frågar någon säkert så här, okej, men ska ni sluta då med finansieringen krona för krona? Nej, säger jag då. För att överhuvudtaget komma in i den nya planeringsprocessen som nu har börjat från 2014 och för att få byggstartas, det här som vi går in med till riksdagen varje år, då ska det ju vara tydligt med tillstånd för att få start och finansiering för att få start. Och det här är ju det som ligger i själva uppdraget. Idag har vi paket som bygger på att staten har anslag. Det kommer fortsatt vara så att staten ska ha ett stort ansvar via anslag. Men vi har också andra förhandlingar där trängselskatt har byggt på en del av medfinansiering. Vi har ju numera också väginfrastrukturavgifter på de kommande broarna i Motala och Sundsvall. Så vi har ju nu lagutrymme för ytterligare typer av medfinansiering. Men också privat medfinansiering. Detta kan nu prövas i förhandlingsuppdraget. Så det jag förväntar mig nu, det är inte om det här ska göras, utan det är tillbaks ett förslag på hur det ska göras. Och det ska göras i samförstånd med kommuner och regioner. Så kan man kort sammanfatta det hela. Tack så mycket, Katarina Elmsäter-Svärd. Och jag undrar ju såklart, när du pratar om de här olika satsningarna som ska göras, vad är det för summor av pengar som kommer skjutas till? Vad snackar vi om reella satsningar i cash? Alltså, uppskattningsvis värdet på hela den här, om man tar både bostäder och infrastruktur, är 400 miljarder. Då är ungefär hälften, 200 miljarder, avser då kostnaden för bostäder. Men staten betalar ju egentligen inte bostäder, utan det här är värdet av de bostäderna som blir till. Men just att man knyter ihop infrastruktur, kollektivtrafik med bostadsbyggandet, så finns det ju ett visst värde i det. Den andra hälften, där står nog stambanorna för. Det finns en uppskattning någonstans mellan 110 och 175 miljarder. Det är, så att det blir 150. Det ingår som i det här uppdraget att se över. Där har det tidigare gjorts olika utredningar utifrån att man kan betala tillbaka med banavgifter och annat. Det får också ingå i detta. Lite drygt 20 miljarder, nästan 24-25, ligger redan beslutade i den plan som nu finns utav de andra då 200. När du pratade nyss så valde du medvetet att hålla ett relativt nationellt fokus. Hur kommer det sig? Det ingick i hela paketet, men Skåne är en del av Sverige. Ja, absolut. Jag bor där. Ja. Jag tänkte mer på det temat som vi har idag och att också skapa de gränsöverskridande korridorerna som talas om. Hur ser du på det? I den infrastrukturproposition som jag lade 2012
så var det just gränsöverskridandet som var en viktig faktor utifrån tre perspektiv. Det ena är gränsöverskridande där det gäller att använda alla trafikslagen. Det andra är att tänka över en kommungräns, länsgräns men också en landsgräns. Mm. Det tredje är just att när man bygger infrastruktur eller snarare ett samhällsbyggande så måste man tänka bostad, infrastruktur, kollektivtrafik. Mm. Att det hör ihop. Mm. Jag frågade Jakob här tidigare också och vill gärna ställa den frågan till dig med. Förutom bostäder och jobb, vad finns det för andra effekter vi kan se av de här satsningarna? Alltså egentligen så finns det, jag brukar kalla det för flera vägar till jobb, därför att det är just det som gör att vi får tillväxt, att vi kan fortsätta utveckla saker, att vi kan ligga i framkant. Jag tror ju att rörlighet i sig, människor emellan, skapar också många bra fördelar. Här handlar det ju inte minst om, jag tar Skåne som ett exempel varenda gång. Jag kommer ihåg, den kanske var nere i Skåne för 15 år sedan. Så det här med att förflytta sig, det är alltid långt i Skåne. Oavsett om det bara var en liten sträcka. Mm. Det upplever inte jag längre att det är. Man kan till och med åka till Kristianstad från Malmö. Mm. Det går faktiskt idag. För att du insett varför det är värt att ta sig dit nu. Precis, kan vara det. Men förut så visste man inte ens en gång det. Och det är ju bland annat, jag menar, pågatågen som har kommit har ju varit en fantastisk utveckling. Och det är ju, som du säger, det är inte bara i Skåne. Mm. Utan man knyter in till andra regioner. Och det kan också skapa förutsättningar för andra delar i Sverige som får ta del av det här på ett annat sätt. Bostäder ökar i värde och annat också. Jag är nyfiken på hur det kommer sig att ni valde att göra det här utspelet just idag. Det är rent strategiskt. Mm. Hur då? Det är val nu. Ja, absolut. Det är val nu. Ja. Absolut. Men låt mig säga det. Alltså, det spelar också roll. Mm. Därför att det jag försökte beskriva inledningsvis, det är inte så att det här är bara höftat utav liksom bara så här, nu ska vi göra något kul. Mm. Det har ju faktiskt varit under flera års tid att planera infrastruktur, både fysiskt och ekonomiskt. Det tar tid, det vet vi. Och ska det bli av, då måste man dels tänka krona för krona. Men det gäller att få in det i de olika processerna. Och vi ser att det har funkat bra det här med förhandlingspersoner. Och det blir någonting utav det. Och det är därför som jag är så tydlig med att tala om att det här ska in i nästa infrastrukturproposition. Och även om det nu skulle bli så att det skulle vara en annan regering, så tror jag att den regeringen är ganska glad att det här jobbet är gjort. För det är inte ogjort. Mm. Men att det är strategiskt, det är ju helt klart så att vi vill ju att det här ska bli av. Och vi är också överens i en allians som vill att det ska bli av. Och vi tänker också finansiera det. Vi har inte heller lovat bort pengar på någonting annat. Vi får helt enkelt fråga en representant från oppositionen hur de ser på det alldeles strax. Men absolut. Tack så länge, Katarina. Och det ingår flyg också till Bromma i det här också, så glöm inte bort. Jag vill bara ha det sagt. Katarina Elmsäter-Svärd, tack snälla för att du tog dig tid. Tack. Ha det så bra.